Hej och välkomna till 415, H415. Och vi spelar in här i flygande flägg på väg in till Herrljunga station. Och jag fortsätter lite grann med fokus. Vi talade sist i det här nybörjarstadiet när man gör fokusträning, hur överkommer man och hur startar det här med glömskan? Som jag sa tidigare är det en av de viktigaste sakerna att komma ihåg när glömskan uppträder och att den har skett. Och att grundarbetet består i att upptäcka att man har glömt. Tankarna så att säga går åt helt andra håll. De tar dig ut på en liten upptäcktsresa. Och i den här upptäcktsresan, den här promenaden, så är det viktigt att upptäcka att det har skett. Så att man inflikar ett medvetande i promenaden. Och det där är egentligen utvecklandet av metakognition då. Ett tillstånd som läser av andra tillstånd eller ett slags observerande. Och den här medvetandet, metakognitionen, innehåller även andra saker som kroppsliga varseblivningar, känslointryck. Och även omgivningen, en slags stilla, vaksam uppmärksamhet på vad är det som händer i den direkta närheten. Ljud, dofter, temperatur, tyngd och kroppens olika signaler. Och alla dessa utgör faktiskt potentiella distraktioner. Det är viktigt att notera här att de kan potentiellt distrahera. Men den verkliga distraktionen, det är den här uppkommande tanken som för bort den ifrån tankelinjen. Och så att säga kidnappar medvetandet så vi har ett ögonblick. Eller ett längre tid, i början varade flera minuter, där vi är helt och hållet omedvetna och tanken är allt som upptar vårt medvetande. Och därmed kommer vi heller inte ihåg vad som startade frånvaron från början. Vad var det som initierade att tanken blev verklighet och vi så att säga tog oss in den vägen. Jag har noterat att det är väldigt mycket flaggor här idag. Misstänker, vad kan det vara? Kronprinsessans födelsedag skulle vi kanske kunna chansa på att det är idag. Vi säger det i alla fall. Rimlig gissning. 30 maj eller 29 maj är det. När den här vassa uppmärksamheten börjar att alternera mellan exempelvis kroppsliga intryck, någonting vi noterar i kroppen och vad vi ska koncentrera oss på, den här fladdrande lågan, ofta är ett väldigt bra koncentrationsobjekt, och att det liksom inte kan bestämma sig riktigt. Och
speciellt i början i stadium 1 så är du inte förmögen att upptäcka och se de här rörelserna i uppmärksamheten. För de sker så oerhört fort. Med denna alternerande uppmärksamhet är det som skapar ett fragmentiserande av uppmärksamheten till distraktionen. Och det är just dessa distraktioner när du sitter och alternerar lite lätt mellan uppmärksamhetsobjektet, lågan och något ljud utanför. Och i det här bytandet så får du ett uppmjukande uppmärksamheten och vi faller in i en tankekedja som suger in oss där vi blir omedvetna. Och det är inte tankekedjan i sig som är det viktiga utan att hitta att vi har försvunnit. Så jag flika in lite medvetande så att vi ser vad vi gör. Och mer behöver vi inte göra, för ser vi att vi avviker så för vi oss automatiskt tillbaka till observationsobjektet, alltså fokusobjektet. Och det här kan uttryckas så att en distraktion är allt det som tävlar med uppmärksamhetsobjektet för din uppmärksamhet. Och för att sluta med det här glömmandet så är det oerhört viktigt att du arbetar och försöker förstå vad är distraktioner, hur fungerar de och vad är deras jobb så att säga. Man kan säga att det finns två huvudsakliga typer av distraktion. Det finns de subtila och det finns de grova. Ska vi se här. Jo, vi har två typer av distraktioner och det är de grova och de subtila. Och de subtila distraktionerna tillsammans med den panoramauppmärksamheten, den perifera uppmärksamheten, är det som utgör bakgrunden, så att säga, det som är fonden i den medvetna upplevelsen. Men om det är så att någon av dessa distraktioner som vi nämnde går fram ur bakgrunden från fonden och tar plats på själva scen och upptar uppmärksamheten för det mesta eller hela tiden och som då gör att fokuseringsobjektet glider in i bakgrunden, alltså det blir en rokad, platsbyte mellan observationspunkten och bakgrunden. Då blir det här en grov distraktion, stor distraktion. Man kan säga att distraktioner allmänt som förblir i bakgrunden är subtila distraktioner.
Medan de grova, det är de som tar huvudplatsen så att fokuseringsobjektet glider fram, glider bak och hamnar i fonden. När som du glider in i koncentrationen och efterhand får möjlighet att bevara den här tanken längre och längre tid. Och här är väl egentligen det viktigaste kännetecknet att du föredrar att bevara med fokuseringsobjektet i medvetandet. Det är enbart din egen önskan som kan föra dig dit. Du kan inte tvinga fram det här. Det är för att du märker att du får ett behagligare tillstånd om du håller fokuseringsobjektet redan i det ögonblicket. Så det är det här behaget i den här träningen som är oerhört viktigt att få fram. Det ska vara behagligt, åtminstone huvuddelen av tiden. För det är den egna lockelsen, den inre lockelsen mot denna större friden som man odlar. Och någon har jämfört det här med att börja intressera sig för exempelvis som sommelieryrket, att intressera sig för vin. I början kan det vara så att allting är en orörlig smet. Allt är rött och vitt bara. Det finns inga distinktioner. Och det här kännetecknas av vardagstillståndet vi lever av idag. Vi har mycket få distinktioner. Vi urskiljer inte. Automatiseringsprocessen gör att vi urskiljer inte. Vårt intellekt kan man säga är inte i funktion. Intellektuella aktiviteten. Inte det som heter Ahamkara i Samkhya. Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag ska se här. Chitta Ahamkara. Nej, men vi urskiljer inte. Men när det gäller det här vinet så börjar vi urskilja till slut och sen ser vi nyanserna, vi ser Bordeaux och vi ser Bourgogne och så vidare. Och vi börjar där någonstans njuta av det hela. Det blir inte ett påtvingande kunskap utan det blir lockande. Och vi vill lära oss mer och vi vill dricka mer, vi vill njuta det helt enkelt då. Och vi har då lagt en ny njutning till vår lista av njutningar av behag som vi tidigare hade. Och i exemplet med vin så kan man kombinera det här också med mat och vin. Och detta fungerar på exakt samma sätt. Det gäller att upptäcka en ny intressevärld och se vad i detta som är roligt. Vad är behagfullt? Och här är behaget mer genomgripande. Det berör alla andra aspekter av tillvaron. Men det har också goda egenskaper i sig. Så att man kan njuta redan när man tränar det här. För det är en viktig del i det där.
liten ledtråd i det här kan vara att en vittnesskildring, hur någon beskriver att den tidigare, innan den hade tydligt fokus, inte tillräckligt kunde njuta och känna tillfredsställelse av de andra njutningarna. Och inte så mycket i alla fall, det är en gradskillnad där. Man kunde inte känna den här fulla närvaron av exempelvis en god biff med potatis och sås. Och att det här blev tydligare var eftersom den här uppmärksamheten blev skarpare. Och det är ju därför egentligen som vi tränar upp fokuspunkten. Det är ju för att njuta de andra delarna också. Skarpare, tydligare. Jag hittade en berättelse här ifrån den ena boken som är skriven av någon som heter Kulladasa. Och en som heter Martin vittnar om att en av orsakerna till det här med uppmärksamhetsträning, det var att han hade nyligen bildat familj och hade redan 3 barn och han ville vara närvarande med dem. Så trots att han inte hade tid ursprungligen att lägga på de här meditationstiden eller fokustiden, så ville han ändå ta sig det för att vara med barnen och för deras bästa. Och man kan initialt motivera det med någon annan då. Naturligtvis är det bra för barnen. Men det bästa är att finna motivationen direkt inifrån. För det är när vi själva får den här njutningen, den ökade närvaron, som vi blir en större tillgång för andra också. Vi kan intressera oss för andra, vi finner glädje i andra. Det är också en njutning då, ungefär som vin på något sätt. Ja, det hela är mycket intressant. Alltså att det påverkar så omfattande. Men vad som händer i just den här grundträningen, för att gå tillbaka till detaljerna, det är att distraktionerna blir till slut så lockande. Vi har ju en intuitiv, nästan animalisk kraft hos oss, som bara ska ha, och det är den som inte kan känna så mycket njutning, utan lik lejonet bara vräker i sig kött, mat och så vidare då. Och den får oss också att lockas ut ur det här behagliga meditationsobjektet, störas ut till någonting annat. Och vad som händer är en gradvis förändring. Det här är något som jag blev lite förbryllad över, men har kommit att förstå bättre och bättre, att det här är inte ett plötslig övergång, utan vi distraheras lite långsamt. Vi har ljuden runt omkring oss, vi har dofterna och vi har temperaturerna, omgivningen, färgerna och kanske ljus. Och beroende på om vi har slutna eller öppna ögon, om vi fokusera på en lampa eller en ljuslåga, eller ha något visuellt som vi tycker att vi är så klara och tydliga i våra visualisationer att vi kan ha ett visuellt objekt att träna emot, och våran boxboll. Så är det någonting där som pockar så mycket på uppmärksamheten, och då kommer den här lågan till ljuset att bli tunnare och tunnare, bokstavligen. Den bleknar, och det här tar ett tag, det rör sig om mer än 10, 20, 30 sekunder. Den bleknar mer och mer och glider inte och syns inte genom de nya tankarna. I början gör den det, men till slut så blir den osynlig och de nya tankarna täcker över. Och vad som egentligen krävs i det här skedet är att de nya tankarna, de störande distraktionen, de täcker så gott som över lågan, nära helt och hållet. Men det är som det är en liten, liten glimma någonstans. Och den lilla glimman räcker
för att koncentrationen ändå ska ha varit upprätthåll om vi nu återgår och tar upp den. Och där går brytpunkten. Precis i det skedet så har man kommit dit här att man kan behålla meditationsobjektet rakt igenom en störning. Man kan tillåta sig bli störd. Man skjuter inte undan det. Men man har kvar fokuseringspunkten. Och den tänds mer och mer. Och den kommer så att säga att lysa igenom tanken. Och till slut så lyser den rakt igenom tanken. Och mer behöver den inte göra. Tanken får gärna vara kvar där. Det är den i vilket fall som helst. Men den ska absolut inte motas bort. Det är väl en annan not man kan säga, en personlig iakttagelse, det är att när observationspunkten upprätthålls så kan omgivningen dyka upp mer. Men den är inte störande, men den är närvarande mer. Det är en ökad närvaro i omgivning, dofter och sensationer runt omkring. Men det innebär inte att de är störande. Men just den här tydligheten är påfallande. Att när vi är inne i våra drömtankar och försvunna, då försvinner också helt av omgivningen. Den är verkligen bokstavligen borta. Och jag tycker det här är väldigt intressant, att de drar ner varandra eller påverkar varandra så väldigt tydligt. De här subtila distraktionerna, de är alltid närvarande. Någonstans är de och lurar i bakgrunden och lever så att säga sitt eget liv. Men det är när de gör sig för påkallande och gör att vi tappar den ursprungliga intentionen som tanken tar över helt och hållet och omgivningen suddas ut, den blir ogenomskinlig, blank och ouppmärksammad. Vi får ett frånvarande, omedvetet ögonblick. Och vad som händer i slutändan, att uppmärksamheten helt slutar att gå till lågan och vi glömmer. Och glömmandet är, som jag sa, en gradvis process, inte en direkt plötslig. Utan den distraherande tanken eller sensationen måste vara tillräckligt stark för att detta ska kunna ske. Och när väl uppmärksamheten har tröttnat på det här nya objektet så går det över till nästa och vi har då tankeflykt. Det Alexander kallar för mind wandering.
Vad vi behöver göra, vad som absolut är önskvärt, är att vi överkommer det här glömmandet. Och att vi upptäcker att glömmandet har påbörjats någonstans. Att det är en process som är igång. Och för att göra det här så behöver vi förlänga ögonblicken som vi har på uppmärksamheten på objektet. Och vi behöver förstärka vår introspektiva förmåga att titta inåt. För att faktiskt se vad som händer. Och det är någonting jag har nämnt tidigare. Att när vi inte ens, när vi har hamnat i det här, börja i den värsta delen av skalan när man överhuvudtaget inte vet vad som försiggår mentalt eller in i en själv och har tappat kontakten med hur tankarna hos en själv fungerar. Men när vi går närmare och med ökat intresse och definierande, intellektualiserande och de här tendenserna, sätta etikett på dem, namnge dem, känna igen dem, ungefär som man känner igen planter om man går en liten örtcirkel eller något liknande. Man lär sig känna igen dem och sätter